Norwoods Lumber med ett LM30 är ett billigt sågverk i full storlek avsett att erbjuda den tillfredsställelse som man får vid sågning av runda stockar till släta brädor och fyrkantsbalkar. Lumbermate LM30 gör det möjligt för dig att såga eget virke för nya byggnader, skapa vackra möbler för vänner och familj eller starta ett eget sågverksföretag för att tjäna extra pengar. Standard LM30 sågar stockar som är 12 fot långa. Lägg till förlängningar för att såga stockar av vilken längd som helst. LM30 kan såga stockar som är 30 tum i diameter och balkar och brädor som är 25 tum breda. Lumbermate LM30 har många av de tidsbesparande funktioner som Lumber Pro HD36 har, som till exempel det patenterade självlåsande såghuvudet och enhandskontroll. Sågbladen med ett smalt sågsnitt ger för Norwood typiskt släta brädor och balkar. Som standard inkluderas den justerbara bladstyrningen som ger stöd för bladet för en noggrann sågning. Det är bara att lyfta, flytta och låsa. Av säkerhetsskäl är den oanvända delen av sågbladet skyddad. Dessutom finns en nödstopp för motorn och säkerhetsbrytare för borttagning av bladskyddet. Den graderade skalan med sågsnittbreddan inräknad möjliggör sågning av virke av standardstorlek utan beräkningar. Varje rotation av såghuvudets handtag ger snabb inställning för entumsbrädor. När du sågar entumsbrädor finns det inget snabbare system. En timmerproduktionstabell tillhandahålls som praktisk referens. För ett bättre timmerutbyte finns en indikator för kalibrering av skalan så att den kan läsas antingen från ovansidan eller undersidan av stocken. Operationsstationens tvåhandsdesign är justerbar för bästa användarkomfort. LM30s patenterade fastspänningssystem kan användas för runda stockar och sedan snabbt ändras för plana ytor och blockade stockar. Lumbermate levereras som standard för stationär sågning på marknivå. 10 justerbara stödfötter inkluderas för att kunna skapa en stabil plattform som är exakt i nivå. För transport av Lumbermate från en plats till en annan kan de valfria träckersläpvagnssystemen användas. Välj det släpvagnspaket som har de funktioner som passar just dina behov. Som till exempel underram och stockhylla, avtagbar dragkrok, justerbara stödben, stora hjul, snabbfäste i stålskärmar, vagnlås och lampor med kablar. Lumbermate finns med system för stocklastning och stockrotation. Det är samma manuella system för stocklastning som används på Lumber Pro. Med det systemet kan en ensam sågare arbeta effektivt och säkert upp till sågverkets maximala kapacitet. Efter att stocken har lyfts kan den sedan enkelt roteras och automatiskt hållas fast för fastspänning. Stockstöden med 3 funktioner ger stöd för knutar och oregelbundet formade stockar. Dessutom möjliggör de en enkel stockrotation. Och för det tredje fungerar de som ett stopp för stockar och brädor. För låg fastklämning av blockade stockar finns ett snabbfäste för block som tillval. Ytterligare tillbehör från Lumber Pro är topplyftar för kompensering av stockarnas avsmalnade form och omplacering. Avrullningssystem för brädor för snabb brädhantering. En snabb anordning för vridning och fastspänning av stockar för mycket korta hanteringstider för små och medelstora stockar. Och även en fasadtimmerjigg som snabbt kan ändras till att såga takplattor. Det stora utbudet av tilläggsbehör kan när som helst utökas, nu eller senare. Det gör Norwood OS 27 till ett lättanvänt och ekonomiskt sågverk i full storlek. Lumbermate LM30 finns med olika motorer. Kohler med 14 hästkrafter visas här. Men även en Briggs & Stratton med 13,5 hästkrafter.
En Honda med 13 hästkrafter eller en V-Twin Briggs & Stratton Vanguard med 18 hästkrafter och elstart. Eller så kan du utrusta sågverket med en elmotor. Vagnen rullar längs banan smidigt och enkelt. De fyra underhjulen ger extra stabilitet och säkerhet. En 4-tums rund sågspånsränna finns inbyggd för utsugning av sågspån. Ett bladsmörjningssystem som håller bladen fria från kåda är standard. Dubbla styrrullar stöder sågbladet genom snittet. Den enkla designen av Lumbermate garanterar en problemfri drift med endast rutinunderhåll. Det stöds av Norwoods 2-årsgaranti och 30 dagars pengarna tillbaka garanti. Sågverket levereras i delar och Norwood kan snabbt och billigt leverera Lumbermate vart som helst. Det sparar dig mycket i fraktkostnader. Med hjälp av Norwoods utförliga illustrerade handbok tar monteringen mindre tid och är enklare än du tror. Denna korta monteringstid är en värdefull inlärningsprocess som hjälper dig att fullt ut förstå sågverket och alla dess funktioner. Hos Norwood eftersträvar vi ständigt att uppfylla våra kunders behov. Det är därför som alla Norwood-tillbehör kan läggas till när som helst, nu eller någon gång i framtiden när du behöver dem. Det betyder att din investering är säker och att ett grundläggande sågverk när som helst kan uppgraderas. Ett Norwood-sågverk är det enda som på så vis kan växa med dina behov. Vi lovar att fortsätta så.